Hallå igen allihopa och välkomna till Joes mat. Idag ska vi göra en superenkel guacamole som bara tar 2 minuter att göra. Så häng med, så här gör vi. Du behöver 3 avokados, 1 vitlöksklyfta, 1 tesked pressad citron, 1,5 tesked spiskummin och 1,5 tesked koriander, 1 tesked olivolja. Ta ut innehållet och mosa med en kaffe. Blanda i ingredienserna. Smaka av med salt och peppar. Sådär, då är vi klara. Och ja, den här passar ju perfekt där till tacosen eller kanske till något grillat nu när våren är här och sommaren är på gång. Och tyckte ni om den här videon får ni hemskt gärna gilla. Och vill ni se fler videos av mig så prenumerera gärna på min kanal. Jag önskar alla ha en riktigt bra dag. Ha det bra, hejdå!